Hej, jag heter Jesse och välkommen till min YouTube-kanal. Jag är 21 år och jag tänkte berätta lite om mig själv. Jag har precis sökt in till estet på en skola som heter Västerberg. Jag gillar att vara med kompisar, lyssna på musik, läsa, rita och gå på konvent och cosplaya. Jag har precis skaffat mig en cosplay tack vare en kompis till mig som hjälpte mig att köpa den. Det är en Hatsune Miku rosa variant, Sakura versionen tror jag det heter. Så den kommer ni säkert få se här på kanalen också ganska snart. Antingen i bilder eller i någon klipp. Jag brukar lyssna på japansk musik, rock, lite annat jag känner för och så. Jag är ganska kreativ av mig när det gäller att skriva. Jag skriver egna berättelser, dikter och sånt där. Sen fotar jag också. Jag älskar att fota. Och just nu ser jag allmänt trött ut för att jag inte har typ sovit på ett bra tag. Och jag har tagit av mig glasögonen för att annars får jag jävligt mycket ljusgrejsmojs. Det var någonting mer... Just det, jag kan länka flera sidor typ som jag lägger upp bilder och klipp på om ni vill, om ni är nyfikna. Och så har jag en blogg också. Inte så aktiv just nu, men jag försöker. Och så är bilderboken, Facebook, Snapchat och du vet allt det där, Instagram och sånt där, jox. Ja, det var allt för mig. Tack!